Jakob här borta, skolmästerskapsvinnare hävdade han. Men nu är det spjut. Kolla här Biro när han försöker röra på axeln. Jag är reumatiker och dubbelt så gammal som alla andra. Kan vi ha med det i beaktande alla? Reumatiker och dubbelt så gammal som de här två. Tack. Artistkast. Om man vill bortförklara sig så absolut redan innan. Ge upp. Kolla, kolla han snurrar. Det är ännu roligare. Oj! Ja, det är inte dum. Det är bra. Återgrik. Ja, det är jättebra på något sätt. Att den här människan är avstängd just nu. Ja. Tack. Om Lance är att det kan spela. Kör du? Nej, du börjar. Nej, kör du. Du är först ut med den. Nu är jag sist. Nej, vi är med. Vi kollar på läxan. Nej, helt enkelt. Jag måste sitta nu. Kör. Nära nu. Du måste sitta. Vad ska man hålla? Får du sitta? Nej. Jo, vadå? Du kan ju inte glida i 10 meter på godkör. Nedslag. Jag måste ju sitta. Nedslag. Sätter sig. Yeah. Nej! Det var lite maskerat kast. Ja. Henke Adams. Man leder alltså, man utklassar. Henke var duktig i idrottsskolan, det syns ja. Du. Som gammal idrottslärare ser man ju det. Ja. De måste ta tredje raka nu känner jag. Biro, du var med den där som skolkade och stod och smygrökte. Fotboll och innebandy. Vet du vem jag hade i Jumpa? Nej. Sonny Karlsson, sportchef i Häcken. Se där, ja. Han var ofta bakfull. Jag tror inte någon av fangarna har missat det. Faktiskt. Här är det? 40 av 50 poddar. Vad här? Ja, det är skitbra. Du ser ju. Du frågar mig som att det var någon spjutexpert. Så. Så. Liksom nej, vi det är det innan, det är så här. Men hur kör de ens? Men det är så här. Så det blir som sidan. Ja. Men du har kastat. Jag ska köra ett. Ja, det är min boy. Det är lugnt. Nu är det segrar, det blir bara ett sånt final. Är det bara stilkast? Ja, det är värst, nästa kast. Kör nåtugg, backa in du ser, eller? Du ser ju. Väldigt lika. Fredrik, ta ett. Återigen. Jag har ju paddelskador. Återigen så vinner man. Det här är ju utom tävlan. Förlorar de mot klubben. Med en klubben. Den är riktigt bra. Den är riktigt bra. Jo, det är det slaget. Plötsligt hjälp. Räknas det med lite nedslag nu.